Hej och välkommen till den här veckans film. Stormen har gått hårt åt träden under vintern och jag fortsätter att gå runt husen och kapa upp träd som ramlat. Det här trädet hade ramlat över vägen och någon hade varit snäll och kapa av och slänga bort bitarna som låg på själva vägen. Men här är jag igång och börjar kvista och kapa till stammarna i en torrgran som har gett sig här. Jag har satt på ett nytt svärd och en ny kedja på sågen. Min bror var snäll och gav mig i julas både svärd och kedja. Så nu biter den bra och det går undan när man kapar med så bra verktyg. Här ligger 2 granar över varandra, bara 10 meter från uppläggningsplatsen för virket. Båda har ramlat ner mellan de träd som står för fortfarande. Det är viktigt att man är försiktig när man jobbar med stormfälld skog. Jag använder hjälm för skydd på visir. Jag har motorsågbyxor och jag har motorsågkängor. Även om jag i någon tidigare film fuskade och tog ner någonstans utan att ha tagit på mig hela skyddsutrustningen. Men naturligtvis vill jag rekommendera att ha bra skydd. Och sen när man ska kapa av stammarna mot själva rotvältan så ska man vara försiktig. Se till att inte stammen kan åka i sidled så att man får den över sig. Utan att man är säker på att man inte skadas varken av stocken eller av rotvältan om den.
Jag förbereder stockarna för sågverket och kapar dem i 5,20 längder. 5 meter och 20 centimeter som är en lämplig längd för mitt sågverk. Det kan ta lite längre också, men då får jag en användbar längd både på resvirke och på brädor och annat virke. Ibland kan kvistar och småbuskar utgöra ett problem när man ska kapa stockarna. Jag brukar försöka att rensa så gott det går runt själva sågytan så att inte några kvistar riskerar att trycka till sågen på ett olämpligt sätt. Tack till dig som har tittat på den här filmen. Hoppas att du tyckte att det var intressant och att du kan prenumerera på kanalen så att du inte missar kommande filmer. Tack!